startbilen lämnar fältet inifrån 2 Glorious Rain, längre ut i on 4 Felicia Sette, 5 Iceland Falls. In mot den första svängen, 5 Iceland Falls är snabbast bland de täten, före 2 Glorious Rain, sedan 4 Felicia Sette. Där som trea på innen nummer 1 Queen Belina, just nu andra utvändigt för 3 Great Skills. 5 Iceland Falls fram i täten, kommer till 500 meter kilometertiden, den är 08,8. Framåt som första häst i andra spår, 4 Felicia Sette. 4 Felicia Sette som också tar över täten här med 1500 meter kvar till mål. Blev då först i andra spår för 3 Great Skills, ger andra utvändigt till 9 Mia More Bros. Där på innerspår längre ner 1 Queen Belina, 11 Kyla Westwood. I tredje utvändigt 10 Jennifer Sisu, fjärde utvändigt just nu för 6 Betting Pacer. Längre ner på innen 12 Aurelia Express, 7 Elegance Kronos, samtidigt som Felicia Sette har varvat på 12,1. Avslutar i andra spår, det gör 8 Nova Mahiron, samtidigt som vi nu är ute på slutrundan. 4 Felicia Sette uppvaktas av utvändiga nummer 3 Great Skills. 3 Great Skills som också tar över täten är med 900 meter kvar till mål. Andra 4 Felicia Sette, först i andra spår då, nummer 9 Mia More Bros. Där bakom i andra utvändigt 10 Jennifer Sisu, 6 Betting Pacer. Ut på den sista bort och långsidan, 3 Great Skills i täten. Kommer till 1500 meter, kilometertiden 11,8. Har i ryggen 4 Felicia Sette, först i andra spår 9 Mia More Bros. Där bakom i andra spår 10 Jennifer Sisu, 6 Betting Pacer. Försöker i spåren, gör då 6 Betting Pacer, 12 Aurelia Express och 10 Jennifer Sisu ut där framför. Med grepp just nu för 3 Great Skills. 3 Great Skills, utvändigt 9 Mia More Bros i ryggen, 4 Felicia Sette. Strax inför upplopp leder, gör 3 Great Skills. 3 Great Skills före 4 Felicia Sette, försöker, gör 5 Iceland Falls via stretchen. 3 Great Skills, 4 Felicia Sette ut i andra spår och försöker. Men längden till goda invändigt för 3 Great Skills.